Det är Färjestad som inleder. Rögle som inleder. Rune Sandin som ska ta den första straffen mot Klara. Samtidigt perfekt läge för keepern. Han liksom bara allt att vinna, eller hur? Sandin. Gör han behärskat. Det är en skicklig målskytt. Ja, väldigt bra. Drar liksom pucken till sig lite. Öppnar upp och väntar på att den ytan ska upp. Så där, lilla sidensförflyttningen. Distinkt avslut. Ser enkelt ut när de här vassa skyttarna kommer in. Oskar Sten för Färjestad i sin comeback i den grönvita tröjan mot Rifalk. Och vad den hoppar! Och titta på den där då! Ja, vi ska se, de ska videogranska den där pucken. Och det är målet faktiskt. Jag kommer ihåg att vi hade en sån här situation för några år sedan med HV71 med André Petersson, hur vidare pucken går bakåt. Och också den här, om det är en avsikt i skottet. Mm. Om man försöker skjuta och missar, men det gör han ju aldrig. Men däremot om han själv går bakåt, men ja, för han får ju inte röra sig. Nej, exakt. Och att det inte är någon skott, att det är ett påbörjat skott och sen ett annat skott. Och det är det ju inte om nej, det är det sorterar inte. Ut det där. Det är huruvida han åker, tar ett steg bakåt i det här fallet. Och samtidigt är det nog, om pucken rör sig framåt så får du ju själv röra dig. Så jag skulle nog faktiskt, i min gissning ändå, för kan inte alla parametrar i den här bedömningen säga att det nog är mål. Men det som känns tryggt är att domarna kan det i alla fall. Så att vi får i alla fall facit där snart. Och vilket avslut då, i ett sånt svårt läge. Vi ställer ju Rifalk, för Rifalk har ju liksom spelat klart situationen. För han tänker att, precis som du och förmodligen alla i arenan också tänkte, hopp, det var den straffen. Ja, men skillnaden mot, som sagt, det där mot HV71 var att han försökte ju skjuta. Han kommer ett snabbt besked och tar den. Bedömning framgår det att pucken hela tiden rör sig mot målet. Godkänt mål. Ja, en märklig straff. Oskar Sten skickar upp Färjestad på tavlan även i straffläggningen då. När Leon Bristedt nu är tredje man ut efter två fullträffar. I straffläggningen klarar. Och då kommer han. Målmaskinen från Tjeckien, David Tomášek. Tomášek mot Rifalk. I stolpen, va? Ja. Jag försöker han gå andra stolpen eller mot andra hörnet mot senast han sköt. Samma här, han väntar ut Rifalk. Lukas Ekeståhl Jonsson. Tredje man för Rögle. Ta kommando till straffläggningen. Lodin kliver fram. Han hatar chans, inte de här lägena. Nej, möjlighet att bli matchvinnare inför den nya hemmapubliken. Viktor Lodin mot Rifalk. Vilken kyla han ändå visar upp där, men även Rifalk som är akrobatisk. Och hänger ni med den där långa förflyttningen? Ja, nästan så att han vill trycka till den där, men inte får riktigt. Ja, det var jättebra, Rifalk följer med. Sandin igen. Och så vi ser Klara Lache. Bra! Och då kommer David Tomášek. I ett försök att stänga det här. Har gjort två straffmål. Ett straffmål och en i stolpen. Här kommer han igen för ett avgörande. Rifalk i slagen. Fyramålsskytten David Tomášek. Matchvinnare i SHL-premiären.
Damian Klara in som en vinnare också. De lyckas vända det här på något sätt, så hittar Färjestad kraft. Ja, tyder ju på en skicklighet som de har. De var, jag ska säga att de var uträknade. 3-1 där, återigen Bolfus ribbskott. Kändes liksom inte som de hade riktigt kraften där. Och så var lite som krävs för ett skickligt lag att ta sig tillbaka in i matcher. Björklunds passning till Tomášek. 2-3 mål, och där var det liksom helt annan energi i Färjestad. Om ett skickligt lag så menar du alltså David Tomášek. Ja, det finns ju flera namn, men nej, det är klart att en sån spelare sticker ut med sin kreativitet och målskicklighet. I allt det härliga att SHL är här, att folkfesten är här, att stjärnorna är tillbaka. Vad har du liksom fått för svar bara en match in? Jag menar, vi kliver in med så många frågetecken såklart i en ny säsong. Nej, alltså, vad har du sett? Nej, men om vi börjar med Rögle så tycker jag ser ju den här defensiva strukturen som finns där. Jag gillar verkligen det här Rögle som kommer upp och sätter ett hårt tryck och får dra ner på Färjestads fart. Som man, lik man gjorde i slutspelet, den delen av Rögle gillar jag. Sen ska vi se om man kan addera lite offensiv touch också här under säsongen. Liksom fixa det. Backspelet kan få mer fart på det. Färjestad sin sida, där vill jag få fart liksom på de skickliga spelarna. Studenic ser man inte då. Sten, Lodin är okej, men att de får de här längre anfallen, jobbiga och tunga att möta, då kommer de vara det topplaget som de förväntas att vara. Men det blev ju en underhållande match. Den hade ju många skepnader som framförallt vände under de sista 7 minuterna. Och där pojkarna spelar, det blåser i trä, inledde Färjestad-klacken med att signalera. Och så blev den här kvällen till slut. De reste sig och fick vind i träden. Och Färjestad tar med sig segern och de 2 poäng. Rögle lämnar för bussa hemåt mot Ängelholm och gör det med en pinne på kontot från SHL-premiär. Tack så mycket för lördagsunderhållningen, Sanny Lindström och Björn Oldén, som verkligen skickar iväg en SHL-premiär som hade mycket för Ängelholmssupportrarna såklart, utom det rätta resultatet då. Men i övrigt var det ju en häftig föreställning till slut. Det hände mycket. Ja, men det var en väldigt underhållande match och en häftig avslutning med Färjestadögon då förstås, att där 4 målskytten David Tomášek fick inleda säsongen på ett ganska så positivt sätt, som man nog vill säga. Säger du det? Ja, men en kul start för ligan tycker jag. Det är bra matcher rakt igenom och Färjestad här med intensiteten från båda lagen, inramningen med publiken och så vidare. En härlig förlängning där det verkligen bjöds på lägen, ja, fram och tillbaka. Så att en härlig avslutning på dag 1 här.